här blir del ett där. Ja, okay. Vi testar. Ska testa de här nu. Ja, vi testar kylapuffar. Kylapuffar. Mm. Du kanske undrar varför vi har gjort så. För att min mobil, eller jag filmar in med, han trycks ifrån så det får bli del. Men, ja men. Åh gud vad små. Ja. Man får ta. Och de här har jag testat. Och de ser ut sådär. Jättesmå. Eller inte jättesmå. Ja, det är choklad. Jag tror de skulle vara här. Hallå va? 1, 2, 3. De smakar som kexchokladen. Mm. Nästan precis som kexchokladen. Oj gud. Ja men. Oj! Aja. Det kan du inte se, men... Oj! Men jag undrar varför vi skrattar så mycket för att vi kör jättemycket.